det sista uppdraget. Akt 3, Mine Assault heter detta. Så, mission briefing. The entrance to the main shaft used to be sealed with a steel door. We know because we found it weighted up on our ground like a piece of paper when we got there. Not a good sign. Digging and scrapping noise echo up at us from the tunnels below, mixed with the distorted grunts and howls of the cupbearer's creatures. Whatever down there is busy, I try not to think about being trapped underground with those things as we head down into the darkness. It's us or them, and it sure ain't hell gonna be us. So mission goal, neutralize the artifact. Artifact är de här creatures som man kallar det. So mission objective say destroy the altars och defeat the cupbearer. Det är förmodligen bussen. Och de hittar vi ju som vanligt. Uppdragen är ju i de här researcharpanelerna. Och du hade den som vanligt att du väljer vem som börjar och sånt. Sa du eller? Ja. Fast första gången så during the tactics phase, är detta en tactics phase? I första gången så bestämmer vi själv vem som börjar. Om det är så är jag jättenöjd för jag har en plan. Du har en plan med att börja? I got a plan, boys. Det är ingen grupp i närheten av oss. Nej. Och det är Tony som är ledaren i gruppen nu, så att det är bara att köra. För den är vi samma som, va? Ja. Så då börjar jag med att searcha den. Ja. Då ska jag... Och då har en gratis search för vi står ju med det här, Patrick. Ja, precis. Får vänta lite då. Är det en... Kan man gå en searcha, två searcha? Du börjar ju där. Så, ja, precis. Du, i och med att du börjar där så kan du searcha den gratis, så att säga. Mm. Sen kan du göra din vanliga movement och din action. Så du hinner searcha båda på en runda. Ja. För jag skulle vilja gå... Den kan jag ju searcha gratis. Ja. Sen går jag dit, searchar den och hoppar tillbaks till er. Ja, men du... Det funkar, eller? Ja, för då är det lika bra att jag searchar. Ja, den här är ju difficult terrain, eller? Det var difficult terrain-symbolen, va? Ja, det är det. Så du kommer inte komma in i den igen, nej. Men du har ju skydd där inne i alla fall. Ja, jag vill spela kort som hjälper er, men då måste jag stå i samma ruta som er. Men det, jag börjar med att searcha den och så boostar jag er. Det är ju inga monster i närheten. Nej. För det är typ detta kortet. Play at the end of your turn to let all allies in your location draw one card. Zero. Det är lika bra jag bara... Men det händer i slutet, då är det en runda slut när du väl spelar den. Mm, men jag tänker att då får det bli search och så får ni kort. Ja, ja, det tycker lika bra. Men du börjar searcha först, va? Ja, jag searchar ju först. Ja. Insidious whisper. You can't recall when you started hearing the whispers, but now there's nothing else in your head. You begin shouting to drown out the horrible words. But no matter how loud you scream, you can still hear them. Discard one card at random. Det var inte bra. Kan det bli det kortet? Tänkte spela. Ska någon bara dra ett kort då för random-effekten, eller? Ja. Jag vet inte vad han svarar. Ja, det spelar inte så stor roll. Det... Så var det det, va? Så var det det. Men då kan jag ju lika gärna hoppa över och searcha den andra. Ja. Han searchar gratis, han går och så searchar han nästa. Det var... Jag tänkte bara spela till kortet så att ni fick extra kort. Ja. Men. Det var som att slänga fyra kort typ. Där nu. Naughty boy. Accidental desecration. While searching the area you find a wooden box that rattles when shaken. Prying it open you find dust and bone fragments and a single faded hair ribbon. The dust swirls up out of the box with an unearthly shriek and despair overwhelms you. If the lock coin is faced up, flip it face down. Jävlar. Vilken start. Jag måste ju searcha dem ändå. Mm. Ja, det var ju två bra search. Jo, men nu är det ju bara bra searcha kvar för er. Ja, precis. Hoppas jag. Då var du klar. Ja.
Vad tänker vi nu? Vad är planen här? Vi skulle hitta grejer, va? Mm. Mm. Men den där är ju... Destroy the altar, säger vårt uppdrag. You can feel the power coming off of these carvings in your bones. Like silent thunder. All vibrations and no sound. Best is they went back to being nothing but rock. Det är tre altar som vi ska hitta och förstöra. Så det är tre kort vi ska hitta. Ja. Ska vi kanske söka det här området klart? Det känns vi måste gå tillsammans. Och sen, om vi går tillsammans. Mm. Bara söka de här så att de är klara. Sen så går vi mot flocken. Ja, det är ju skitbra om vi kan sluta här när bossen poppar upp. Mm. För då har vi ju difficult terrain. Det enda vi inte vet är om vi drar ett kort. Det enda vi inte vet är om typ du searchar den och så typ the boss appears. Så, ja, så det är det ju sant. Som det är. Ja. Men för det känns ju jobbigt om vi kommer hit och måste gå tillbaks för att searcha dem. Så om vi bara searchar de fyra. Plus att det känns ju inte så farligt eftersom det är narrow points på lite ställen nu så kan man ju... Mm. Ja, de kan typ... På föregående bana så hade han ju kommit väldigt fort. Mm. Men om vi börjar in här, vilket vi tänker göra, va? Så kommer de ju helt in rasa mot oss. Så att det kommer att bli typ en packad svärm som kommer komma här någon gång. Men då är det ganska bra att man har lite sån demolition och sånt att kasta på dem. Mm, ja. Precis. Men om de kommer i en stor svärm så får vi ju se till att hålla de här pointsen bara för att... Mm. Så första rundan nu är det jag ju. Exempelvis egentligen är det bra att bara gå hit och ställa sig här och invänta dem och sen gå ut och attackera dem. Ja, du tänker på han eller? För han kommer ju gå in i din ruta. Mm. Jag kan kanske ta hand om han på min runda. Jag kan ju gå två steg. Och nu har jag bara gått ett. Mm, jag ska ta med mig en maus. Fel gubbe, han ska inte vara med. Jag tar den svarta boxen då. Är det... Ja, jag kan lägga ner den där. Hur är det skeringsupptaget? Han ser ju pinsamt ut. Jag tror det var förberedt. Du får editera det med en 3D-modell sen i YouTube-videon. Så att om man inte ser den när den på golvet bara i den påsen. Ja. Men där är du tror du tar dem, va? Ja, jag kan nå han. För, eller... Jag har inte haft ett problem hittills med hur man line of sight på fienderna. Du har ju två i range. Ja, precis. För om jag du står ser, där... Du ser inte igenom detta. Nej, så om jag står där så kan jag inte skjuta han på två. Nej, okej, ja. Men jag kan nog ändå skjuta han. Så blir det ju. Ja, man kan skjuta härifrån. Det blir två rutor. Det blir som att han är i det rummet. Det är precis. Line of sight. Man kan se någonstans från någon rutan på den. Okej. Okay, så du kan, så du kan skjuta... Just här. Mm. Så gör vi. Men inte om den har gått stängd. Ja, sant. Om han hade stått där. Och mat, ja, om man ser honom stått så. Skjuter lite det finns inga sådana här svärt regler här, utan det är zon till zon. Han skjuter lite runt hörnet. Okay. Lite wanted villain, jag sitter där. Jo, men då kan jag ta hand om han. Vad heter den här filmen? Eller om wanted. Curved the bullet. Ja, så den, wanted. Ja, wanted, ja, just det. Det. Got a curved bullet. Mm. Det fixar man. Japp. Yep. Just det, bra. Det var det för din runda, eller? Ja. Ja, då flyttar jag oss upp hit. Och så skjuter jag han där. Vill du, nu står du ju en ruta från mig. Vill du använda någon superattack så kan du få behålla det kortet. Om du bara vill. Det hade inte varit fel. Då kan jag ju... Nästan 100% är han, tror jag. Då behöver jag nog bara spela detta. Eller så kan jag increasa din strength med 2. Ja. Hellre att jag increasa din strength med 2, för det är ett närstridskort och jag tänker inte spara på dem. Okej, okay, ja, men det behöver vara. För då spelar jag bara min hydrostatic shock. 3 tärningar och så får jag plus 2. Mm. Mm.
3-3 plus 2, då behöver vi ha 3 i skada. Mm, han har 2 i skada för att increase their attack strength by 2. Så det är 2 extra tärningar. Så jag har 5 tärningar totalt. Mm. Jag behöver göra 2 skada. Så. Det är lugnt. Ja. Inga problem. Mm. Så får han ha återlag i morgon. Men då ska man ju nästan gå in och searcha den också. Ja. Men jag kan ju inte göra det ändå. Mm, du kommer ju en, två. Så jag kommer ju dit där också. Så nu är väl frågan, ska han ta sin action och bara flippa tillbaks coinet? Ja. Eller ska vi hoppas att det finns ett som flippar tillbaks det? Ja, just det. Ja. Jag tror vi ska hoppas att den flippar tillbaka då. För ingen av oss är särskilt skadad just nu. Vi kommer nog inte dö just nu. Nej, det drar jag. Det måste finnas ett sånt kort till, men det finns det säkert inte. Bara en sak, bara ett flippa upp och ett flippa ner. Nej, det stod ju if it's flipped up. Mm. Så att hade det varit som det var nu så hade inget hänt. Nej, det var fan. Då tycker jag vi har lite is i magen. Mm. Då. Ja. Ja. Ingen som har lite kort eller sånt. Nej. Ja. Jag har mina 5 så att det är lugnt. Alltså. Är det den uppe ändå? Mm. Ja. Sen går vi med monsterna mot oss. Du börjar med han. Han går ett normalt sätt. Han stannar där. Han går ett normalt sätt. Sen man går ett till. Nej. Där hade vi inga kvar. Kan vi ta han? Han går 2. 1, 2. Och han har ett avstånd. Han är inte oss ändå, så det är bra. Ja. Eller vi kan ta han. Han går 1. Stanna där. Han går 1. Mm. Han går 2. 1, 2. 1 till. Oj. Han går 2. Kan vi se. 3. 2, 3. Ja. De kommer. De har att vi är i gottan nu. Och så ska vi slå in han igen då. Mm. De är 11. Oh. Ja, det är nu inte hela världen. Mm. Okej. Okay. Då har vi även den om det är något som vill spela ett grönt kort. Ingenting på det. Jag har inget grönt kort. Då drar vi upp oss till 5, va? Och sen ska jag... Jag kanske ska spela ett kort. Ett grönt kort. Mm. Men har vi då? Vi har bara 2 i och för sig. Man är inte så, man vill att det ska vara mycket fiender om man ska väl använda sina gröna kort. Ja. Så sett om man använder det tidigt så hinner man ju säkert få det en gång till. Alltså får det igen. Men om jag använder det så har jag mindre kort när jag väl kommer in i en fight nu. Det är det som är grejen. Nej, jag har varit där ändå. Mm. Mm. Så 5 kort då. 85. Ja, 5. Och då tar ni bestämma ordningen som vanligt. Men jag går gärna in här, för jag kan ju köra min. Jag har min fortfarande parry och counterattack. Så jag kan gå in och blocka av honom. Jag funderar på om jag bara börjar skjuta ner han som kom på 11an. Mm. Sen står jag kvar. För han kommer ju gå till mig. Jag får overwatch. Ja, ja. Alla behöver inte springa hela vägen in faktiskt. Utan... Nej, men då får jag ju en gratis attack på han. Jag kan ju också stå kvar där, för min overwatch räcker en ruta ifrån. Så om de går åt detta hållet så kan jag ju ta dem där. Mm. Så sätt så har jag ju så att jag kan bara preventa dem en ruta ifrån mig från att mova. Mm. Men vi börjar med att skjuta där. Slamfire. 4 tärningar då. Och jag behövde 3 för att döda han, va? Ja, precis. Men frågan är om jag ska... Fast jag har ju en reroll nu också eftersom han står en ruta framför oss, va? Så jag behöver 3 på 4 tärningar med en reroll. Jag tror det räcker. Vänta, jag kan lika bra använda detta kort, för jag vill inte använda den då någon annan gång, så du kan increasea det med 1. Och ber jag med det kortet också. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, perfekt. Perfekt.
Jag har åka ut igen. Då ska den. Och jag har ju ett extra staggering kasta med bombattack. Mm. Sen gör jag så, jag går ett steg. Vi kan ändå bara gå tillsammans innan jag tänker efter, för man behöver nästan spanblocka dem. Annars jag så... tänker bara, nu går jag ett steg. Kommer han in till oss så har ju vi rätt mycket counterattacks och allt möjligt. Så han, och vi kan ju blocka han innan. Så kommer jag spela pep talk. Play at the end of your turn to let all allies in your location draw one card. Så att ni tre får dra varsitt kort. Hoppas det hjälper. Ja, vad betyder det? Hallå. Var det inget bra pep talk menar du? Det vill vara skit. Är du klar? Ja. Då gör jag. Är det performs an attack to reduce the resistance at all? Nu kommer jag att ta med mig dem in. Ni klarar utan dem, de här specialisterna va? För jag tänker ha dem för att searcha och sånt. Ja, ja. Men tänkte du den... Fast det är difficult terrain där va? Fan i helvete. Ja, jag kan inte... Vi kan, du kan ju... Searcha den, ja. Det är difficult terrain. Det kostar ju dig två att gå in, men du får ju... Fan. Jag har ingen sån här survey terrain denna gången. Det är ingen som har så att jag kan gå ett extra steg. Då är det en dödsfälla som jag säger. Ja, då går jag nu in i searcharna istället. Då får någon kasta granater igen där eller någonting. Jo, men han kommer ju gå ett... Ja, just det, han kommer gå... Här beredd han ju mindre på dem också. Jag kan nog skjuta han på min runda. Mm. Ja, om du kan skjuta så kan du ju få behålla ett kort också. Ja, för då kan jag nästan döda båda de två. Då kan jag döda han och sen så när han går en ruta inom mig kan jag skjuta han igen med samma kort. Jag searchar. Japp. Unexpected company. Maybe it caught your scent or maybe it just doesn't like the way you look. Either way, it's headed right for you. The nearest monster immediately activates and targets you. Gör mot mig. Det blir han då. Vi aktiverar honom. Då, han går tre steg. En, två. Fast stanna där, för nu kommer ju våran Overwatch in där. Ja, precis. Eller din Overwatch kickade in redan när han var där, va? Precis. Men, alltså jag kan ju skjuta han. Men kan... För jag vill ju helst inte skjuta han om han kommer in till oss. För då tar vi ju ett i damage. Ja, om inte du har en sån brawl attack. Jag har väldigt lite brawl attack. Okej, ja, men jag kan ta han då. Ja, jag kan ta min direct hit då. Fyra tärningar bara. Det borde vara. För du har väl... Du behöver ju bara två. Det är tre hits bara. Han har ju resistance minus ett också. Ja, okay, så jag behöver bara två hits. Som jag kan få en till tärning. Jajamän. En, två, och fyra. Har du det? Yes. Yep. Hallå. Perfekt. Det var min runda, ja. Jag har gått två steg och jag har searchat, så jag är klar. Så är det där nu. Japp. Då kan jag gå in här. Och sen så... han som gör rerolls är fortfarande... En ruta ifrån, ja. Precis, så han behöver jag inte ha med mig. Det räcker med att han står där så når han alla. Och sen så kan jag spela min... M2 armor piercing rounds. På han. Och så... För vad var det nu? Vi behöver sex eller något för att döda dem, va? Oh, jäklar. Ja, jag kan ju spela... Den också faktiskt. Så du vet, jag har ett extra steg förresten, så kan jag göra det till dig. För min räcker två steg. Så att jag kan bara... Gå ett steg till. För då kommer du ett steg närmare in och du står skydd istället. Eller vill du stå där du är? Ja, det enda är ju om jag går in dit och får ta hand istället. Mm. Det kan jag göra.
Vi behöver mova snabbt som möjligt, för ni vet ju varje steg räknas snabbt. Han är mycket difficult terrain. Ja, men okej, okay, men då tar jag med han en ruta i alla fall så han är inom range. Du måste med hela vägen, man får lämna dem själv. Okej. Okay. Ska jag ta med han då? Så ja, att, och så får vi andra följa med igen. För nu kan inte jag supporta dig i range längre. Nej, men Måns kan gå in här sen och kasta på honom exempelvis. Eller någonting. Jag kan kasta här, det är från var jag står. Han har ju två i range nu. Ja, men han får ju reroll om man går in där. Mm, just det. Vad sa du, han får... Ja, just det. Mm. Japp. Så... Men nu kan jag inte supporta dig på något sätt. Ja, nej, men jag tror jag... Nu när du avviker från gruppen. Jag har plus 3 damage, så... Vill du stanna så stanna istället, om vi inte går så fort fram. Om ni känner det. Alltså det nej, men vi rollar på så att vi får... Ja, ja, det känns lika bra. Bara han här har ju 2, ja, du behöver ha 7 skada på honom. Minus 1 resistance har han. Mm, det är det 7. Antar jag. Och så har jag plus 3 skada för mina kort bara. Jag tror inte vi har några kort att supporta dem med. Ja, precis. Så de är alla en i range, en i ruta. Men när det är din tur ska vi se, då har du... Du hade mig. Ja, du kan ju lätt slänga en granat på hand där. Så jag behöver 4 bullet-symboler va, för att döda han. Ja. Så det borde ju vara. Ja, inga problem. 6 stycken. Ja. Så då... Du börjar få många kompisar där borta, Måns. Ja. De samlas hos mig, Beaverset. Du vet hur han är. The Virus Man. Så, då var du färdig där med. Japp. Och då hoppas jag att du kan ta hand om alla andra, för nu har jag bara 2 lektioner. Men... Och då hoppar jag in där då. Då står Måns i vägen ändå, så han kommer inte... Ja, det är sant. Precis, då kommer han att kalla den ändå. Och så var det, kör jag in det kortet där, för det... Då ska vi se, vad säger vi? 7 måste du han uppe va? För att få en kill. Han har en resistance i det, så 7 ja. Så ska vi se. Ska jag ha ett till eller? Ja, du får nog, du behöver nog några stycken där. Jag kan inte göra jättemycket. Jag kan ju lägga på det. Det är 5 tärningar plus 2 måste väl räcka va? Mm, jag har kört allt. Då har han en granat kvar. Det är bara att han får bara nya kort igen, han har inga fler monster i närheten, så det är, då kan man köra igenom sina kort, så inte drar monster i närheten. Så. Ja, det är bara att dör han inte så... Ja, ja precis, det är därför jag liksom lyckas bara köra allting. Kör sista granaten också. Då är det 6-7 tärningar plus 2. Det borde ju... Och det är granater, vi har många nu. Är det en granad? 5. Och sen reroll då va? Han har han med också. 3, 4, 5. Ja, det är bara de 5. Det är bara de 5. Hur många symboler behöver du för att han ska dö? 7 sa vi va? Men han har ju plus 2 då. Han har plus 2 också ja. Mm. Så han är redan uppe i 7. Alltså, ja, just han är det. Ja, det är sant. Då glömde vi det. 6, 7. Ja, okej va. Men sen man behöver alla dina jävla kort för det här. De tar mycket liv de där. Ja. Jo, fast de känns ju som man alltid får bränna. Ja. Mm. Fast så sett typ, play when an ally performs an attack action, they retain that card. Så din alla gröna kort är ju 6 tärningar från första början. Så då egentligen kan du ju bara gå in och plocka upp kortet igen. Men det var... Det var den rundan. 3. Upp med dig. Bör vi gå mot oss. Han gör 2 steg först och främst. 1, 2. Vi ser vad han gör. Han attack range increase by 1. Så han kommer att attackera därifrån. Den personen som är den, vem är det? Ja. Du har ingen sån guard guy eller sånt. Ja, ska vi se. Jag har bara 2 kills. Jag kan ju spela bara play. Play when a monster moves or attacks to make it target you, if possible. Reduce damage from its attack by 1. Mm, jag kommer gå på det. Så jag kan... Jag har ju bara nästa ett. Jag kan inte göra någonting, så nu har jag bara 2 kort.
Vad kort har du? Du har 4 kort, Tony, eller? 3. Jag har 3, så det är väl bara frågan om man ska försöka ta smällen. För jag kan ju spela ett kort för att reducera damage med 1, men det är ju sak samma. Mm. Är det inte 2-1? Vad sa du? Är det reduced by 1 bara? Play when a monster moves or attacks to make it target you, if possible. Reduce damage from its attack by 1. Så att det är samma sak. 2-1 är väl bättre. Ja. Skillen heter Hey Ugly, så att jag är med bara här istället för att han ska anfalla Mons. Ja, yeah. Okej. Okay. Så jag tar smällen där. Yes, då attackerar han dig. Han attackerar med 2 tärningar. Och det är bullets. Var det ingen annan som kan göra någonting åt taket, va? Nej, för långt ifrån. Nej, jag är för långt ifrån, ja. Du är en ruta ifrån mig. Play... Nej. Sorry. En. Jag tror det. Hade vi fått börja om så hade det inte varit hela världen. Jag har precis börjat, ja. Får inte slippa. Jag diskarderar ett kort och jag väljer att inte lägga det på leken. Ja. För jag vill bli av med mina närstidskort. Mm. Så. Då blir det han, va? Ja, han går ett steg. Ett till. Och han lilla. Två steg. En, två. Ett till. Jag tror det är han som ska slä. Ja. Han känns där liksom. Ja. Han stannar där. Och så ska vi börja med någon små då. Mm. Två. Där borta. Nummer ett. Jag undrar om den är blockad där. Ja. Det var den. Blockad. Nummer 7. Det är där. Mm. 11 var där vi börjar. 2. Är det inte den där man gör? Ja, det var det kanske. Ja, det var det. 5. Där, ja. Är det någon som vill spela grönt kort? Ja, jag tänkte ja. Varsågod. Om ingen annan är sugen. Nej, jag måste hålla. Jag måste få 5 kort igen om jag ska ha koll på alla båtar. För det är 4 monster i den sektorn, va? I den sektorn är det 4, ja. Är det ingen som vill spela då? Nej, vi trodde du skulle... Ja, då spelar jag. Predator. Tactical response då. Jag rollar 4 attacktärningar. Och då är det brawl attack. Jag springer runt och slår på dem. Jag får slå mot alla en gång på varje i den sektorn. Och då gör jag all brawl attack damage på dem. Och de får ingen resistance mot det. Så jag kan i alla fall förmodligen döda dem. Då om jag skulle ha tur. Jag vet man aldrig. Och så får jag då, om jag då dödar dem, får jag då flytta dit till deras location. Vilket jag inte tänker göra ändå. Men... Vi kan ju börja med han då. 4 attacker och det är brawl. Det är händer jag är ute efter. Jo, och jag behöver bara 2. 4 händer. Han är död. Så du bara går loss. Ja, precis. Jag tar den andra lille först som jag tror jag kan döda. 3 händer, det räcker. Och stora kan jag förmodligen inte döda, men jag fick bara 2 gubbar. Då är det han. Han behöver jag då... 6 händer. Kan hända. 3 händer, han dog inte. Och sedan den sista som är vid ingången. Åh, 5 händer! Vänta. Har jag reroll? Jag har inte där, jag har ingen reroll kille. Fan alltså. Ja, då är det bra så. Jag dör 2 i alla fall. Då drar vi upp oss här. Frågan är om vi känner nu med om vi behöver flippa denna eller inte.
ifall vi börjar komma nära att vi faktiskt kan bli dödade. Innan vi börjar. Fast så, jag tänker gå in där han lilla är. Men om ingen går in här först så måste jag ju ta med han reroll-killen dit. Vilket kan inte så optimalt. Men sen, ja, det är ju samtidigt för ingen annan behöver ju gå ner det, för det är ju den enda searchpointen. Nej, opsi, för jag måste gå dit sen, kan jag inte komma in där ändå? Mm. Shit. Vi kommer ju inte in, för han kan ju gå en, men inte in där. Mm. Jävlar, man ser difficult terrain. Och jag har inte igen mina såna jäkla survey terrain där de kan ignorera difficult terrain på handen. För det är frågan så fall. För jag har ju play at the end of all of an horse turn. You may move the location and draw one card. Ja, en ruta ifrån dig så du kan, han får dra ett kort och så flyttar du dit. Mm. Men jag undrar alltså, för jag kan ta hand om han där lilla lätt. Men det är bättre att ni tre håller ihop, för alla de här stora gubbarna kommer till er nu snart så ni inte lämnar Filip där borta själv. Mm. Jag kan ju ta en av de stora, det är bara att jag kommer slösa en jävla massa kort och så känns det som att jag kommer stå antingen där eller där långt från alla er. Mm. Om du vill, jag kan stanna med en sån. Om en sån attackerar mig så är det lugnt. För jag har ju en parry och counterattack. Mm. Och jag har även mitt andra gröna kort, så jag skulle kunna stanna och tanka, få dem nära mig för att döda allihopa sen automatiskt nästa runda. Men jag kan bara klara en attack. Autodefine attack. För en har behövt dött. Mm. Mm. Ja. Nej, för jag tänkte bara, för att den är difficult terrain så du kommer inte in dit, Filip, så om nej. Du ska hoppa in dit. Jag skulle nästan bara vilja hoppa undan. Alltså, gå in till mig. Mm. Det kan jag. Och så boostar jag hellre dig nästa runda. Mm. För det känns... Men jag kommer gå ett steg. Nästan skulle gjort tvärtom, jag skulle ha med mig den search-killen, ni skulle behållt reroll-killen. Men ja, nu är vi här. Kan du... Jag kan få sig... Jag skulle kunna... Nej, det är range 0 på den, ja. Mm. Ja, för jag har range 0 på alla mina. Jag har alltså ett skjutkort som är range 0 nu. Dina granater, du sa självmordbomba och range 0 på granaterna. Ja, nej, jag kommer bara defa där. Så det... Mm. Vissa runder får man göra det. Var du klar? Var du som började eller vad var det? Ja. Ja, okej. Okay. Ja, ingen annan... Om någon vill gå före så får ni se till så flyttar vi runt. Mm. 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 Ja, för mig var det som samma denna runda. Men det är ju fråga om jag ska... Du kan ju gå en. Och så återkör. Nej, för den är difficult också. Så mm. det kommer ta oss många, det kommer ta er många turer att söka där. Men då är det nästan att jag och Filip får hålla narrow point där en liten stund tills vi... Mm. Alternativt om du skulle gå dit istället. Och jag också går dit. Och vi håller dem därifrån istället. Jo, det verkar. Det är så jag gick dit. Ja. Och sen när det är jag så går jag två steg. Så lämnar jag den nu. Och så går jag dit, för då är vi inne i det. Jag kan autoblocka en av dem, det är en annan som kommer gå mot oss. Mm. Mm. Kan du blocka den? Fast då har han ju en tärning mindre också. Ja. Men du har väl den att när du blockar så kan du gå in och attackera efteråt? Jag kan attackera en. Mm. Mm. Kan du ta oss med dem på den andra? Ja. Ja, då kör vi då. Jag eller han. Men innan du då avslutar din så vill jag inspire dig. Mm. Play at the end of an ally's turn to let them draw two cards, keeping one and placing the other one on top of the deck. Mm. Så du får dra två kort, behålla ett. Det
Den var bra. Ja. Den andra åkte bra. Ja, den andra lägger du tillbaks på. Du drar två kort och väljer ett. Yes. Och så lägger du tillbaks det andra. Ja, tack. Yes, då är jag nöjd. Japp. Då går jag hit. Och sen så skjuter jag den lilla... Nej, shit, det kan jag inte alls. Jag har ingen range. Jag har noll i range, jag måste stå. Ja, jag måste stå där ändå om jag ska komma in dit nästa runda, så... Ja, det är bara att hoppa fram och... Fast, hade du två i range? Kan man... Nej, jag har noll i range. Förutom ett tactical kort som jag helst vill behålla. Och sen så har jag en grenade launcher, men det är bara en tärning. Och det kommer jag inte nog få gälla med. Ja, då måste du slå tre. Ja, precis. Så det är bara att jag får hoppas att han hoppar in i min ruta och sen så klubbar jag ner han med min... Han måste ju gå in, kommer han ju göra automatiskt. Han, det är inte säkert att han går in. Om han får den så kommer han inte gå. För då får han en range attack. Ja, det är sant. Stått med dig. Ja, men du, ja, precis. Du måste ju stå i samma ruta som monstret. Ja, ja, det är min tur. Mons. Mons, ja. Och monstret har ni. Han är nog i maskopil då. Då ska jag tuffa inåt här. Eller vi tuffar den. Ja, så är det väl bara att ta den på vägen ut sen. För... Danne tar den, du tar den. Mm. Sen får någon av er ta den på vägen ut. Mm. Då går jag ett där. Ja. Sen får jag ta ett steg sen nästa gång in dig. Mm. Mm. Ja, difficult terrain är jobbig alltså. Ja, det kostar en massa extra där. Det tar så lång tid, det går inte. Mm. Mm. Ska vi... Ja. Oh. Cunning, Children of Typhon. If a blank is rolled when activating a monster, resolve the monster's special ability. Nu glömde jag en grej. Skulle jag flip the coin? Nej, inte än. Vi väntar. Eller ska vi... Jag tänkte, för jag har ju bara flyttat. Jag har inte gjort någon action. Jag tänkte nästan vi ska göra det. Ska vi inte bara vänta tills vi har searchat dem? Jag tänkte, ja, det jag tror fick upp mest. För Filip kommer ju countra igen. Ja, och du klarar den andra, va? Ja, jag har fyra kort i alla fall. Ja, okej. Okay. Vi ska vänta då. Okay. Ja, det är väl lika bra att vänta. Vi väntar. Men om det nu är blank så är det special ability. Ja. Yeah. Plus att hellre att vi börjar om. Tänkte jag säga ändå. Okej, vi kör. Ja. Ska vi börja med han? Det är Tony som är redan. Mm. Mm. Slår du tärningen då? Ser man. Han har attackerat från Austin. Vad sa du? Han har attackerat från Austin. Han får vårt attack. Mm. Så han behöver inte gå då, utan han kommer anfalla direkt. Och det är Mon som slår honom. Det är två tärningar. Han attackerar med bullets. Ja, jag har fem kort på handen i alla fall, så det är ju... Det är ingenting, du blockar inte med någonting, va? Nej, jag kan inte göra någonting. Okej. Okay. Jag kan inte göra någonting. Vilka var det? De två. Det var fyra. Ah, ja, då behåller jag ett kort. Vi dog nästan alltså. Ja, den var ju brutal. Så mycket skada tror jag aldrig vi har tagit. Så är det. Nej, the monster king. Ah, ja, men det var han. Du har ju klarat dig så du kommer få dra upp till fem kort. Precis. Och nu blir jag med alla de dåliga också. Så. Han kommer ju anfalla oss då. Mm. Då kör jag en parry. Ja. Eller nej? Jag kör en parry. Då får jag counterattack. Jag tänker inte göra för jag kommer göra specialar sen istället. Så, men du, hans attack är bara... Jag bara blockar den och sen bara skrattar. Tar jag fortfarande skada också? Nej, jag tar attacken. Mm. Så det är han då. Mm. Sen han går ett. Ja. Och han kommer... Aktivera också. Ja. Vad är det då som special... Attack inflicts one bonus hit. Han gör ett extra skada. Och det är hans attack, attackerar allihopa. Ja. Så inga bra kort på handen heller. Annars har jag sådana som kan negata dessa attacker. Har du något för att stoppa honom? Kanske ändå var bra
Jag attackerar alla i tre. Han attackerade oss båda. Ja, som så sett. Ja. Ja. Eller slår du en gång för oss varje? Eller? Nej, har du fem kort? Fyra. Jag har fem. Då är det du som slår. Han attackerar med två stycken och det är händer han slåss med. Och han har plus ett nu då? Ja. Två stycken? Ja. Plus ett. En, två. Tre då? Tre skador. Då ska vi se, då väljer jag att spara den. Kortar. Och så pimpar vi de två. Vi snackar om flyttekojen, men det gör vi ändå. Men nu har vi överlevt alla attacker, så vi kommer få dra upp oss till fem kort. Nu ska de här gå vidare. Han börjar gå. Ett. Han går ett till. Perfekt, det vill jag faktiskt. Han går ett. Och han då? En, två. Ett till. Fan, den gick ett steg till. Jävla skit. Ja. Och så slår vi in de två små krypen där då. Nummer 8. Det är där nere. Mm. Typ 4:an hade varit bra nu. Eller 2:an. Ja. Oh. Typ 4:an eller 2:an. Det var bra nu. 2. Oj. Så. Vad var den där twisten då som vi fick? Cunning? Att om de ja, just det, en blank är nu lika med baggen. Just det, det är inte så. Ja, är det bara någon då som vill spela ett grönt kort? Mm, det är jag som vill göra det. Har du något som du kan rensa? Ja. Jag kommer så fall ställa mig här sen med ett kort kvar bara. Mm. Då kan jag ställa mig, jag kan blocka en sån här ju. Mm. Men då behöver jag att du kommer ner dit nu också. Nu har jag bara ett kort. Men jag vet inte riktigt vad jag kommer dra. Men jag kan ju bara gå och gunna ner handen. Ja, då kör vi så. Men Tony når inte till den eftersom att den är difficult terrain där. Så han kommer bara dit. Så att om du går ut dit så kommer du vara själv. Så du vet. Det stämmer. Sen vet jag inte om du har någon support som når en ruta. Nej, då kan vi inte göra det. Då kan vi inte göra det nu. Det är vi behöver avvakta med den planen då. Har du så att du kan skjuta ner någon? Nej. Är det bara närstrid som gäller eller? Ja. Alternativt är om vi... Vad är nära att ta någon? Nej, men om vi flyr. Ja, jag tänkte mer om vi... Jag kan ju skjuta en och falla tillbaks. Ja. Men du behöver inte skjuta dem egentligen. Du kan, så vi kan backa antingen dit, eller så backar vi två steg hela vägen in hit. Så kommer de här fortsätta att jaga in på oss. Mm. Ju fler som är i den rutan när jag aktiverar min gröna, det är den att jag alltid dödar alla på tre steg. Då kan jag döda skitmånga på ett kort alltså. Mm. Då kan jag nu inte spela det så fyller du på min hand istället. Mm. Vi har så istället, ja. Ja. Mm. Men då drar vi upp oss till fem kort. Ja. Så får jag ju se vilka kort det är. Har vi fem kort redan. Jag skulle vilja att Danne och Måns kör klart. Så får vi se vad vi hittar på sen. Ja. Ja. Så du får börja. Japp. Japp, men då... Mm, då är det ett litet monster här. Nu ska jag lära dig. Ja. Problemet. Har du så att du kan ju movea in, vad är det, reroll-gubben eller? Ja, så jag har en reroll. Ja, jag bara undrar om jag ska försöka gå in och försöka döda med tre brawl-tärningar eller om jag ska ta lite säkra och skjuta han. Ta det säkra, för det är ju inga mer monster här uppe sen. Nej, om vi inte spanar in något kul. Så vi kommer vara här när vi kommer hit. Det kommer vara så fort att ha lite tid. Men vi kan inte göra mer. Jag spelar den Hydrostatic Shock då. Det är den enda ranged attacken jag kan spela. Så. 3, ja det räcker. Och sen går jag in där och så får jag searcha den nästa runda. Mm. Så är det min tur. Okej, okay. Och då hoppar jag in här och så searchar jag den.
Okej. En hel roman. Altar of Hate. Strange symbols writhe across the rock face, as though the carvings were somehow alive. Bile rises up in your throat as a thought pierces you. The altar spirit will depart forever if you give it the blood of a friend. Place the Altar of Hate token in this location. As an action, a hero in this location may destroy it by attacking another hero, inflicting at least 2 damage. When they do so, place an intel token on the objective. Så att någon måste gå in dit och ta 2 i skada av Mons. Minst. Uff. Fy. Bubba. Jag vet inte vilken som är Altar of Hate. Vad var det någonstans? Den var ju god att vi var tvungna att göra så också. Ja, men det kan ju Danne gå in där. Det kommer ju ta några runder. Med alla de här jäkla difficult terrain. Alltså, jag måste ju search. Jag searchar ju ändå. För jag behöver inte skjuta någon. Men, ja. Nej, och sen ska det gå ut. Ja. Tycker vi har fått sådana här fina kort. Ska han använda en action till att flippa upp coinet? Eller... Det var en han movade in, han searchade, så då har han väl en action kvar, va? Mm. Mm. Nej, han har ingen action kvar. Searchen är en action. Searchen. Så då är det jag då. Ska jag skjuta ner någon av dem eller ska vi inte? Jag tycker vi kör ett steg fly, så låter vi dem följa efter oss och sen aktiverar mitt gröna kort nästa runda. Det vi går rakt ner ett steg dit. Ett steg bara? 2 va? Nej, ett steg bara. Ett steg. För, eller halv för mig. Jo, för oss båda. Ja, ni står ju samma. Mm. Så jag kan gå 1, 2 eller 1. Mm. Så dit eller dit. Vilket ska jag gå dit då? Lura in dem nu. Jag tänker om du bara vill gå ett steg istället. Det finns en anledning till det. För att om du, vi kan... Ja, den här skitsamma, går du 2 steg om du inte vill bli attackerad. Jag tänker bara gå hit. För jag kan gå 3 steg sen och döda allt i min väg. Jag kan gå 1, 2, 3. För om man kommer följa oss denna vägen in hit så kommer jag döda allihopa. Mm, men då går jag... Om du vill gå 2 steg så gör det, så du behöver inte döda kräva nästa runda. Jag kan ta en som är från en. Det är lugnt. Gå 2 steg om du... För du behöver inte bli boostad eller något, tänker jag, eller? Nej. Eller jag går 1 steg, det blir bra. Ja. Fast du attackerar dem båda 2. Så han, de här kommer komma hit. Ja, just det. Men du kommer gå dit också, eller? Ja. Ja, men då går jag dit. Ja, precis. Mm. Något annat du ska göra? Nej, det är bara att jag vill inspirera dig sen. Ja, när det är din tur då. Du måste vara en ruta ifrån mig. Och det är på slutet av din tur. Mm. Du kan välja han om du vill. För det är bättre att du har honom än jag. För jag skulle dö. Men det gör jag inte. Jag backar dit då. Det var din tur, va? För att inspire, så play at the end of an ally's turn to let them draw 2 cards, keeping 1 card and placing the other one on top of the draw pile again. Perfekt. Var det bra? Yes. Jag har ju en action att jag kan välja en. Den kan alla i din location får lov att dra 2 kort. Det är ju bara sen när vi omgrupperar oss här säkert. Mm. Då... Filip gjorde det där. Ja, och Danne börjar, så då har vi gått varvet. Ja. Så då går vi dit. Och nu går vi med fiender. Ja, vi ska gå med fiender först. Ja. Så han går ju ett steg dit. Ja. Och han blockar jag attacken. Ja. Jag har ingen motor, så. Han kommer ju gå dit också. Ja, jag ska se om han gör ett extra. Det var deras specialare. Han gör ett extra skada. Det var jag som... I och för sig skulle jag aktivera. Nej, det får vara den första som är blockade. För att den första jag ska aktivera alla med den tärningen. Så den binder vi till den första. Okay. Nu den andra. Fuskar vi lite där och gör ingenting. Han går hit, man ska aktivera alla så. Han andra går hit, han får göra ett steg extra, men han har en range, han kommer stanna. Han attackerar mig. Ja. Och det är... Han attackerar från... med Brawl. 3. 1, 2... Vänta, jag kanske har den så. Mot
Ah, ja, det kommer de också att göra. Har du otur får du en till som attackerar dig sen. Om han rullar en extra movement. Okay. Ja. Tre skador va? Ja. Yep. Mm-hmm. Ja. Okay. Då kör vi nästa gubbe. Yep. Han går. Yep. Ett. Ja. Ja, det var. Han går ett. Ett till. Det är attack bra. Range på ett så det är lugnt. Då blir han. Han går två. Ja. Ett till. Skitbra. Han går två. Han stannar. Och så. Han två. Han stannar. Det var en special ability bara. Ja, blank nu. Blank och special, ja. Och han ska in på nummer fyra. Där är. Ja, det var bra. Är det någon då som vill spela ett grönt kort? Ja. Ja, då. Då spelar jag min Search and Destroy. Move two spaces, ignoring difficult terrain. Kill all minions and elites in your starting location and each location entered. Jag har inte med kniven, ja. Hur många var det? Fem stycken på en runda. Det är ett killkort. Sen drar jag oss andra upp till fem då. 2, 3, 4, 5. Ska vi lämna Danne där så får de börja? Jag tänk... Ja. Så att vi blir klara här nere. Ja. Sen är det bra om du skulle kunna ställa det här hos barnblocka för att jag har ju lite liv. Mm, men jag vill komma nära dig och... Ja, det är bra. Ska Danne börja då? Då börjar jag med att searcha den där. Du kan inte dö nu va? Nej, jag har fem. Ni hörde att han sa nej. Kom on. Ni hörde att han sa nej. Okej. Okay. Parasitic wasp. Hear the buzzing whine of its wings before you feel the pain. Soft-bodied and pale, it clings to the back of your hand and drives its barbed mouthparts deep into your skin. Instantly, you find yourself looking out of the eyes of other eyes and moving with other limbs. Select any minion or elite. You may move it a distance up to its speed and then make it attack another monster. So. En, två, va? Ja. Det var en dag, så det var. Ja, det var sett så. Eller en, två, det är en gratis attack i alla fall. Här ska jag hålla. Yep. Jag tror att Danne fick det kortet sist också. Ja, det gjorde han. Och det är bullets. Vad fick du? Två stycken bara, så han överlever. Ska man köra den också? Han kan ju... Attack range, det skitsar. Det står inte att jag aktiverar den, bara att han flyttar sig. Det är de bra kortet här. Den var flippad, va? Japp. Och sen så flyttar jag ut. En, två, ja. Nu... Det enda som vi skulle göra, vad är den? Det är den som ligger där. Nu är det så... Nu blir det ju så dumt här, visserligen. Jag kan inte flytta, va? Nej, du måste, vänta till någon. Tills någon kommer och... blir skadad. Jag kan ha en action här. Att, i min ruta, man får lov att dra två kort. Ja, men det är bara folk i din ruta. Ja. Men det är faktiskt bra för att du måste slå någon, så kan du ju försöka se till så jag att... Jag tror att då använder vi hans för att flippa coinet, eller? Nu, ja. Vi har det. Nu kommer nästa. Det kommer väl vara så tydligt. Har du några gröna kort än? Nej. Okay. Jag har inte fått bara ett kort, jag har fem kort fortfarande. Jag sitter fast. Så det var det. Och då spawnblockar jag ju den där då. Mm. Ja, för det kommer ju bli några stycken. Här nere. Det är spawn, det är den karaktern till. Ja, det var jag där. Mm. Och då är det bara det jag har. Jag har inga, jag har bara nästrid. Mm.
Men då kanske det är bäst att han gör skada på dig. Danne går. Om du går dit kan du skjuta två in på... Ja, står du på runt en ultrafeta man måste vara i samma ruta? Eller kan jag skjuta han från ett avstånd? Han som stod vid altaret var tvungen att ta två skada, eller? A hero in this location may destroy it by attacking another hero and inflicting at least 2 damage. When they do so, place an intertotal on this. Så nästa gång, om du går dit, Måns kan kasta granater 2 då, för han står på altaret. Ja. För han hade bara närstrid. Mm. Ja. Ni måste alltså mötas upp där och... Ja. Men det är ju skitbra om jag kan gå dit och så kan du kasta... Det känns som att det egentligen borde blivit vara där. Man borde attackera den i den. Ja, det är bara att han har bara närstrid på handen. Så han kan Så var det. Ja, så då börjar jag gå dit. Men, Det är Philips runda kvar där nu bara. Ja, den har man, jag stannar kvar och spanblockar. Du stannar kvar? Mm. Då ska du få... Då inspirerar jag dig igen då, för du står nära mig. Så dra 2 kart. Behåll ett, lägg tillbaka ett. Ja, men det är lika bra att boosta med kort, känns det som, för det är ett extra liv. Och det kan ju vara något bra. Ja. Och desto fortare du går igenom leken, desto snabbare kommer du, får du dina gröna kort igen. Då drar vi upp den en, va? Ja. Och så, han går ju... 1, 2. Vi skulle slått den också, va? På vem? På han. Han som gav åt mig. Han stannar här för att han kan attackera från avstånd. Kunde de attackera från avstånd då? Nej, för att det kunde om inte. Om de får fackla. Om man fick den, ja. Då kan jag gå in på mig. Och du kommer parry den? Nej, det kan jag inte. Jag kan bara parry en... bra attack. Här kör jag en bra attack, han. Oh. Jag kör den andra. Men... Han kommer attackera mig nu, då. Mm. Jag spelar den här Prevented Minion or Elite from Attacking mot Red Monsters Location. Jag står redan där så det blir samma. Yes, jag stoppar han från att göra. Och så går han då 1-2 plus... Det är lugnt. 1-2 plus... Ett extra. Och så börjar vi med den lilla killen. Nummer 2. Vad är sin? 2 upptagen. 4, 6. Jag vill inte ha 10. Tror det var någon av dem. Det är någon, jag tror 10 eller vad är där, va? Nej. 11, 12 var där. 10 var där. Så den är blockad. 5. 9. Jag var här. Och 7. Oof. Okay. Ja. Någon som vill spela grönt kort? Alltså jag tror nästan jag vill göra det om ingen annan känner att de är... Nej, jag har inget grönt kort. Okej. Kill zones. Kill all minions and elites. Occupying spawn points in any one sector. Så då bara dödar jag dem två istället. Funkar. Slipper vi... Det var helt okej redan. Ja, nej, för jag kände om du och jag nu ändå ska slå varandra så... Behöver vi inte ha extra slag. Nej. Har alla laddat upp sig till 5? Hittade du någon regel du funderar över? Jag vet inte. Eller du kanske driftade in i något annat spel? Hur var det där? Nej, det var inte detta. Jag vill ha ett svar på... Nej, jag vill ha ett svar till detta, men jag hittade inte det. Jag hittade förtexten till det, gick in på det och då fanns det inte mer. Då går den in på något annat stället. Vadå för något svar? Frågan är, Ultra of Hate, alltså.
Det känns ju som att man ska spilla blod på altaret egentligen. Att man, en gubbe borde skjuta en annan på den. Eller vet, så här. Ja, det känns lite så här fuskigt att kasta en granat. Så som nej, men det är som vi sa att de måste vara... Ja, de måste vara här båda två, känns det som. Ja. Men det finns ingen förklaring. Det finns en fråga om det. Ute i... Vad ska man säga? I internet. Då bara, ja, svaret finns på denna sidan. Gå vidare till den sidan. Då är inte det läge kvar. Utan då kommer en massa andra istället. Man bara, något i vägen. Vet inte. Nej, men det känns som att de... Borde stå på samma. Ja. Det är mycket så i spelet att det är tolkningsgrejer på väldigt mycket grejer. Det är inte helt förklarat. Det skulle stå att båda skulle varit i den locationen, såklart. Mm. Mm. Ja. Nej, ni får smäntas upp. Den ska jag börja igen, eller... Bara... Ska någon annan börja? Ska vi, jag och Filip, bara försöka komma hit och ta... Förlåt, nu glömde jag en sak här. Hur mycket kort har jag upp? Du skulle dra upp det till 5. Ja, men du drar ju ett kort extra. Du och fick ett jag extra. Gav ju dig ett kort extra i slutet av din tur. På min runda hade jag det, så jag drog 2 kort då. För att jag kan ju kunna döda han på min runda ju. Jag är fortfarande counterattacken. Close combat. Jag hade ju det att jag kunde blocka, som jag sa. Det gjorde jag ju inte, för han gjorde en avståndsattack. Men jag kan ju fortfarande göra min counterattack. Ja. När han har attackerat mig. Och då hade jag fortfarande 3 kort på handen, vilket var de här 3. Det var de sista 2 eller något. Är ni med vad jag menar? Ja, precis. Jag kunde ändå döda han på min runda, för att ingen här kommer göra någonting. Han har gjort sin skada. Jag stoppade han från att attackera mig, så var det. Då spelar ingen roll. Prevent it from attacking, då har han ju inte attackerat mig. Alltså nej. Kan jag inte göra min counterattack. Så, jag glömde. Okej. Okay. Ja, så har vi. Ja. Det var bara då... Om jag och Filip ska försöka ta den, för det känns som att det kommer ta några turer att bara lösa den. Ja, för jag kommer ta en runda in dit, en runda för jag måste stanna där utanför, en andra runda igen för att komma in. Ja. Så det kommer ju ta lite tid för mig att komma in dit. För jag kan ju skjuta ner han som står där, men då tar ju du 1 i skada, va? Ja. Så. Om inte Filip går först. Ja, jag kan gå först och döda han istället, så sticker vi. Men då får du börja denna gång. Lika lycklig som när man fick hålla den här sist. Ja, my precious. Då kör jag en puncher. Fast bara den var ju väl Kickstarter exklusiv då, att man fick den first play token. Ja. Yes. Det är 3 bör vi göra i skada då. Vi har 2 automatiskt för det. Men lite. Är det brawl attack du gör, eller? Ja. Nej, det var noll range på den då. Hade vi fått stå i samma ruta. Jag kan reduce hans resistance. Det var bara jag är till skada. Så det borde jag klara för att ta det. Så är jag då. Vill du ha... Jag var bara jag inte skadad på detta. Nej. Eller ja. Hans resistance går ner till 0. Då klarar jag automatiskt. Om du tänker använda korten av rundan så ja, då kan jag ta det. Ja, då sparar jag gärna det för det är ett bra attackkort. Okej, då kör jag. Ja. Ja, helt. Ja, precis. Ja, nu. Så, och så move. Då sticker jag. Nu sticker jag 2 steg direkt då. Sen var det jag. Går jag in dit. Så är det min tur. Ja, men jag får se glad ut. Ja. Kommer ju inte längre än dit då. Men jag har inget som kan ge dig några kort den här gången, tyvärr. Men det var allas tur där då, eller? Ja. Då... Neurotoxin, Children of Typhon. When a hero is damaged by a monster, the card they discard must be selected randomly. Okay.
inte hela världen. Nej, det är nästan. Ja. Det är jobbigt, men det är ändå. Du kan bli av med något bra, ja, men det är ändå bättre än att de får ett extra liv och sånt. Ja. Så det är ändå bättre. Det är ändå okej. Mm. Är det någon som vill spela ett? Nej, vi är på monstrarna fortfarande, sorry. Ja. Så kan jag ta två. Du har ingen Overwatch eller sånt? Jo, jag har Overwatch, men det, då måste han komma in i min ruta. Vi aktiverar han först, ja. Jo, där. Vad är det jag behöver för att... Brawl så exploderar han inte. Ja. Jag kan bara få upp tre tärningar på Brawl. Och jag behöver tre knutnävar för att döda han, eller är det två? Jag kan hjälpa dig. Fast du har en reroll där nu, va? Ja, det har du. Nu har du en reroll i alla fall. Men jag kan ge dig en extra tärning om du vill. Och då börjar jag med ett dåligt kort också. Mm. Som jag inte har någonting emot. Hjälper du Brawl då? Ja, in vilken attack som helst. För den är ju okay. I samma ruta, 0, 3. Och då spelar jag spotter. Vad fick play before an ally performs an attack to increase their attack strength by 1. Så då får jag fyra tärningar. Yes. Och jag har en reroll då. Yeah. Yeah. Fyra. Då är det tre, så då är det var han. Sen går ju han ett i alla fall. Det är någon som slår. Nej, det är det tror jag säger. Det är auto. Ja, då. Dit. Och så går han en, två. Ett till. Och så en, två. Och så han en, två. Ah. När det minst behövde. Så här små längt bort. Så, ja, och då ska vi... Just det, vi ska in. Slå in 12. Och 8. Där. 2, det var där nere. 1. Grönkort. Jag ska spela grönkort. Då blir det kort. Alltså jag har dåliga kort. Och så har jag 5. Men jag kan fortfarande inte blanda med dem. Alltså det är så lätt. Ups. Det är många som har ställt frågan på nätet. Om man kan självmant bli av med kort. Alltså det ska, man ska bara, inte svara för att få nya. Ja. Men det kan man inte tyvärr. Eller typ att till slutet av din runda så får du slänga... Mm. Fast då hade man ju bara säkert grejen för att få dem bra hela tiden. Ja, du hade ju slängt och bara... Ja. Alltså jag frågar om vi hinner. Alltså spelet har inte slut då. Det är bara att då är vi på max svårighetsgrad. Så kommer vi dit så är det liksom jobbigt. Maximum svårighetsgrad. Det hade varit bra om jag inte börjar. Så kan ni behålla han rerollkillen med er där. Så länge som möjligt. Precis. Mm. För jag måste ju gå in mot mods. Jag kan ju nog knäppa han. Mm. Och han får jag ju Overwatch på om han... Det är bara att det kommer kosta mig en jävla massa kort till slut. Jag funderar på att skjuta han och hoppa ett steg. Kan du döda han då? Oh ja, det kan jag. Antingen så får jag 6 tärningar plus 2. Eller så kan jag ju... Med 6 tärningar plus... 14 tärningar plus 2 kan jag få upp alla kort. Nu fick jag också det survey terrain kortet. Och då har jag ju ändå en reroll också. Men jag kan aldrig slå mer än max 8 tärningar i varje sätt. Jo, det kan man. Eller kan man? No, kan man det? Ja. Men säg att jag tar 9 tärningar plus 1 så borde jag ju fimpa hand. Och så kommer jag, då har jag 3 kort kvar så kommer jag hoppa ett steg. Så får vi försöka skjuta ner dem efterhand. Men det är nästan bättre att du börjar. Jag kan ju ta 6. Eftersom sex. Det var längre ska börja. Ja. Vad är det jag behöver för att döda en sån? Det är 7, va? Mm.
Ja, 8 väl. Vad ska jag ta med? Med bullets? Mm. 8. Ja. Massa kort som går åt här ju. Och det är så, men man måste inte alltid döda allt i banken. Man bara väntar dem för att attackera och flytta sig taktiskt och vänta till rätt läge. För varje gång vi dödar dem är det också risk att de spanar på ställen som vi inte vill ha dem. Ja. Det är mycket övervägning. För det är min så här, play before a minion activates to prevent all minions in that location from moving. Men då har jag ett i range, så då måste jag ju, då kommer han ju ändå anfalla mig. Han kommer inte röra sig, men... Mm. Sen fick jag det kortet att jag kan låta en ignore difficult terrain. Som någon av er vill, kan ni gå in dit lika snabbt som mig och så kan jag stå kvar och overwatcha här. Om någon annan känner sig manad att gå in till Måns istället. Eftersom att min sån overwatch är en ruta ifrån. Vi vill nog att Måns anfaller vem som än kommer in där så att han blir av med lite närstridskort och får dra nya kort också. Ja. Mm. Ja, för jag har bara närstridskort. Vi kör så. 9 tärningar plus 1. På han. Och då har jag ju ändå en reroll också. 8. Det är klart. Ja. Bye bye. Så det var... ett steg bakåt. Mm. Och där känner jag mig nu, jag kan inte göra så mycket mer. Jag tänker att döda något monster och sen sticker jag bak. Det är nästan bättre att döda den för att slippa det. Ja, den gör väl allt. Man måste ta varje. Har jag en reroll? Ja, han står. Rutan. 3 tärningar. Och så har jag plus en reroll. Jag behöver göra 3 på bullets. Vänta, vad ska vi se? Ja, det kostar med ett kort så får han resistance 0, men... Mm. Ja, vi får då. En revolve. 2 träffar bara. Nej. Men. Jag hade behövt det. Ja, det är ingen fara. Här backar, så blir det ibland. Nu är vi snart samma där. Ja. Mm. Och då flyttar jag dit. Som att jag inte kan komma längre. Men du kan inte använda det difficult. Jag är inte på mig själv. Jag kan bara göra det till en ally. Mm. Så jag flyttar dit så jag är klar. Ja, och jag är färdig. Och jag har gjort min. Så då... Det tickar på snabbt den här gången. Mm. Då går ju han 2. 2. Han kanske aktiverar först. Ja. Han hade gått dit då. Så, han gick förbi oss. Ja. Han kommer anfalla, du kommer parry va? Nej, jag kan ta parry hans attack. Han har en avståndsattack. För jag kan ju... Skjuter ju han så tar vi ju ett i skada. Ja, men jag kan negate hans attack. Jag kör play before minion elite attack. Prevent it from attacking, mot att monster's location. Helt okej för att jag stöva. Så jag stoppar hans attack. Mm. För nästa. Ja, han springer in oss. Det är exakt samma sak då. Det är likadant till honom. Han attackar inte. Han går en. Ett. Inget mer. Han går en. Inget mer. Han går en. Två. Tre. Tre. Då ska vi säga en, två, tre va? Det stämmer. Och han går en, två. Yes. Och han går ett.
Och så ska vi dra in den. Om ingen vill spela ett grönt kort så... Ja, gröna är ju efter de har spanat sig. Just det, vi ska spana in. Det var en borta där, ja. Mm. Fem. Det var en, okej. Det var han. Ja, lite rörande var han. Ja, jag kan inte ta fler kort. Ja, men tror man... Yes, äntligen. Du fick. Nej, men jag fick sånt bra defenskort som bara stoppar en attack. Mm. Från en elit också. Ska jag... Det behövs ju nu. Ja, det måste ju. Ska jag börja så att jag kan gå in och... Saken är att det bästa är ju om Måns får slösa lite närstridskort. Mm. Så att han får dra nya kort också, för nu har han bara närstrid på handen. Mm. Och det är inte... Men däremot inne står vi samma runda. Så om det Danne börjar så är en mun så går vi. Så Danne kommer bara gå in. Ja, så därför måste han börja. Okej. Och så... Inte alternativt. Alternativt. Han kan skjuta först, va? Han kan skjuta, ja. Fast då måste vi börja. Så kan man också göra. Exempelvis om du inte tänker döda någon. Tänker du döda någon annan runda? Jag kan ju... Av någon närstrid. Jag kan ju bara skjuta. För jag tänker så här istället. Om du börjar gå, kan du skjuta en? Jag kan skjuta en av dem. Okej. Okay. Mm. Om du börjar gå ut därifrån så har jag en... För det kan du göra just nu, för det är två mot två, lika många. Och du skiter i attackera. Om du bara börjar med att gå ut därifrån. Och sen så kan jag slå ihjäl en, flytta ut där också, så är jag också med dig. Sen när Danne står så skjuter han den sista, så går han dit. Och sen så gör man sin grej. Mm. Hade du så att jag kan gå genom difficult terrain, är det en range på den? Två range. För då skulle jag kunna gå en, två, va? Ja. Då kan jag ju lika gärna searcha den, så är vi klara där. Japp. Ja, så då måste Danne börja då. Måste spela den för dig. Ja, han måste spela den för. Nej, det är en reaction. När någon rör sig så kan jag bara... Så when someone moves. Nu har du för movement. Två. Så det så jag kan även om du står där. Jag står ju där. Okej, okay, han börjar. Okay, han står ju där då. Ja, okej, okay, det gör vi så då. Då börjar Tony igen. Mm. Det enda är bara en sak att tänka på. För om jag ska gå in hit nu och bli slagen av Måns... Så har du mindre kort. Så har jag mindre kort. Det är det enda som vi men får tänka på. Men du har inte lärt så mycket. Nej, två är skadad. Ja, minst två skadad är det enda. Men... man måste ju ändå satsa lite. Så har du fyra kort kvar nu? Jag har fem kort nu. Men du kommer ha fyra kvar om du hjälper mig. Precis. Då får du... Och sen får jag skjuta en också, då kommer jag ännu mindre. Nej, då ska du inte skjuta en. Sen om du hjälper han att gå in så skjuter inte han. Mm. För så sätt, du kan döda en, va? Och sen kan ju du hoppa in i ett skyddsrum. Och sen... Ja, men vi kan ju göra så. Om du börjar, Danne hjälper dig, ja. Då hjälper Danne mig med... Survey terrain. Så då går jag dit och då... Yeah. Jag behöver inte ens ta med mig någon gubbe. För jag använder ju bara min action för att söka. Ja. Ja, det kan ju gå så illa. Crystal... Menagerie. Two tiny crystal figures sit inside the velvet box. Reflection of things that aren't here move endlessly across the facets. Forbidden knowledge wells up in your mind as the figure bursts. You may swap the locations of one minion and one elite, or move a minion to any spawn point of your choice. Det var ju inte helt fel. Mm. Så jag kan swap the location of one minion and one elite. Mm. Eller så kan jag move en minion. Så jag skulle ju kunna bara fimpa en där. Mm. Kan du göra det? Eller så kan jag byta han med han, så kommer ju en sån längre bort om det hjälper. Mm. Precis. Min swap location. Vad hjälper oss mest att få
spara några runder som en sån, eller bara flytta bort hans roll? Bort så långt som möjligt, ja. Så där är väl så långt bort som möjligt då, va? Ja, tvåan är ju längst. Så får han gå länge, då kommer han ta oss igen. Ja, det är bra. Ja, men då gör vi så. Mm. Så. Ja, det var inte helt. Då är du klar, va? Ja. Jag ska bara se. Play before. Nej, jag hade inget jag kunde. Mm. Vad rörde jag? Då kör jag puncture. Två tärningar plus två med en reroll på honom. För tre skada. Där du. Då kan jag movea. Ställ dig någon sån då, om någon skulle börja hinna i kapp så... Vad kort har du? Fyra. Och där kommer det bli en skada sen. Ja, han kommer ju ta. Så då kan man bättre hoppa in där då. Eller vi står i olika zoner. Står man i samma zon då gör jag flera till grejer. Mm. Så egentligen har det blivit samma räckvidd. Nej, men det är bara ifall någon kommer fram, typ. Det är lika långt till båda de zonerna. Ja, det har ingen. Ja, men jag kommer ändå flytta mig efter, men, så båda vi två kommer sluta där. Så ja. Du kommer vara närmast alla zonerna. I det säkerhetsrummet där. Ja. Mm. Jag kommer lika, närmast då. Ja. Ja, nej men... Det ser ju tufft ut där. Jag undrar, om han attackerar mig med rerollen där, då kan vi se till så att vi blir närmare. Men det står alltid rerollen. För då får ju de reroll sen. Sen tror jag att Danne kan ju gå in och göra skada på Måns, så får han ju ändå slänga sina närstridskort. Alltså här får ju Måns reroll också, ja. Så då kan han ju fokusera om det blir för mycket skador. Jo, men skador, om han har fyra kort kvar, Måns har fem. Och Måns har bara närstridskort, så även om du gör 3-4 skador så är inte det hela världen. Det är sant. För det kommer inga monster kan ju hinna fram till Måns. Nej. Och han behöver dra nya kort. Ja, Så nu är det Danne som du går in och kan klubba Måns lite lätt bara. Lite lätt, så jag ska alltså spela plus 3 damage och lite 5 tärningar och sådär. Jag fick 19 tärningar plus 7. Ja, men det är bra. Tack. Hela sitt liv har väntat på den här chansen. Bara, oh ja, vänta. Älskar han för igen, gubben. Jag spelar min bajonett 3. Närstrid. Med en reroll så borde det... För rerollen kan han ju rerolla vilken tärning, så även om han slår 3 knytnävar nu så kan han ju välja att försöka få mindre. Ja. Jag boostar med 2. Nej, just det. Tack. Okay. Oj, du är 4. Mm, men du får ju rerolla en nu också. Ja. Mm, för det räcker inte bara fast det spelar absolut ingen roll. Ja, för att precis, du vill bli av med 4. Ändå, eller? Mm. För det är ju bara, det är ju typ spara den som har mest tärningar, ja. Så blir du av med dem. Så får du ju nästa runda 4 nya kort. 4 nya, ja. Mm. Det gör vi. Okej, okay. Ja, men det var då vidare. Mm. Och nu när det är din tur så ska du ju använda en action till den. Ja, just det. Du får Danne dra upp K, för det man står i samma rita. Du kan ju välja, du kan ju antingen gå in dit så får Filip dra 2 kort, eller så stannar du kvar så drar Danne 2 kort. För jag har 3. 3. Och då kommer jag dra upp till 5 ändå, vilket jag kommer göra sluta på rundan ändå. Så det kan vara bättre. Hur många kort har du? 4. Då kanske det är bättre du drar upp till 6 då. Ja. Ja. Mm. Så då hoppar jag in där. Och då just det, vi får ju lägga den objective symbolen så vi vet att vi har klarat den. Ja, så har vi klarat den. En objective, ja. Ultra of Hate. Och så använder du din combat medic, och då as an action you may allow an ally in your location to draw 2 cards. Ja. Det får jag det. Mm. Tack. Men den kan du väl använda flera gånger? Ja, den kan du använda flera gånger. Ja. Det är bara en gång per runda. Ja, en gång per runda. Ja, precis. Ja. Ja, det var ju bra. Härligt. Då blir det den. Mm. Kör vi då. Första gubben. 1, 2. Plus en i range. Yep. Oh.
Då attackerar han oss. Nu blir det farligt för monster då. Jag kan lugna lite kanske. Han attackerar bara en. Eftersom han är ingen sån stor bjummen. Jag förväntar honom för att attackera. Ja, du bara så. Ja. Det var han. Det är mina fällor som jag var. Sen går han en. Ja. Det här kommer han också. Ja, men jag kan blocka hans attack så det är det. Ja, det är upps inte. Yes. Han går en. Ett. Ett till. Ett till. Två. Så det blev där, ja. Sen spana in den sista lilla dravonetagningen. Ett. Där. Det var inte bra om det skulle vara två. Det var fyra. Två, fyra bara. Så. Är det någon som vill spela grönt kort? Annars drar vi upp oss till fem då. Nu... Nu fick vi lite granates och lite annat skit. Ja, nu börjar det komma. Så jag har en jävligt saftig hand då. Här fick vi ju den filmen. Har du kolan där nere någonstans? Ja, tar du monster. Den, om ett monster rör sig in på din ruta så kan du fly, typ bara ducka.